Hej allihop! Välkomna till veckans avsnitt av TV Tillberga. Och det är det sista innan vårt stora event Rallarsvingen. Nya Rallarsvingen 2014 som går av stapeln den 30 augusti i centrala Tillberga. Och nu börjar det pirra i magen. Nu är programmet klart och det hittar ni i det nya Tillbergabladet. Finns där och alla borde ha fått det nu. Och det finns även på de vanliga affischställena i Tillberga. Och det ska bli jättekul. Programmet ser ut att bli bra. Och vi ser nu på SMHI att det verkar. Vi hoppas att det ska bli uppehåll. Vi håller tummarna allihop för det. Att det ska bli en trevlig dag. Och också vill jag nämna att de här evenemangerna, vi tar ju ingen entré någonstans. Utan det är fritt för alla att vara med. Det ni kan göra om ni vill vara med och stödja, det är att tänka på att komma ner till exempel att äta i vår restaurang, vårt serveringstält. Kan man vara med, kanske lägga middagen eller lunchen där borta, en sen lunch kanske. Det finns även möjligheter, förutom det, att vara med och handla mat. Att lägga pengar i våra frivilliga kulturbidragsburkar som kommer att finnas på Rallarosen, Coop Nära, restaurangen, sporthallen, biblioteket. Och även finnas på området bland några av våra dels styrelsemedlemmar och även utav mig själv. Så att där kan man komma och ge ett frivilligt bidrag. Det kommer även att finnas trubadurer både i serveringstältet och i restaurang Rallarosen. Så att det kommer bli en trevlig stämning, hoppas jag. Ja, kära vänner. Välkomna ner nu till nya Rallarsvingen 2014. Och vad händer med er till Berger då? Nu händer det spännande grejer på Stefan och Anders knacka på. Vi lämnar över till min gode vän och kollega Stefan. Ja, i våran serie Stefan och Anders knackar på så har vi nu tagit oss ut här till Västerås motorstadion. Och vi knackar väl på så här, får vi se vem det är som öppnar. Ja, är det Christian Eklund här? Jajamän. Du sitter i en liten bil här. Vad är det för sorts bil vi har äran att få introducera oss i nu? De heter Crosskart heter de. Och det är en, vad ska man säga, en blandning mellan en go-kart, en fyrhjulig motorcykel och en crossmaskin. Crosskart, hur stor sport är det i Sverige? Vi åker SM och som flest har vi varit 135 startande i en SM-tävling. Så det är en, vad heter det, sport som motorsport som börjar på att öka mer och mer. Den är förhållandevis billig för den körupplevelse som man får. Ni ska anordna SM här i Västerås ganska snart här. Vilket datum är det? Ja, det är den 6-7 september. Som, då är det crosskartfinalen för alla tävlingarna. Då är det absolut det sista. Ska du köra då? Jajamän. Vad tror du om dina egna placeringschanser? Ja, man siktar alltid på att vinna, men man får göra så gott man kan så får man se hur långt det räcker. Berätta lite mer om bilen här. Till exempel, vad skulle det kosta att köpa en sån här? Ska man köpa en helt ny som är nybyggd så får man kanske räkna runt närmare 100 000 uppåt. Det är liksom, finns det ingen gräns uppåt i stort sett. Men för jag har köpt en liten äldre bil, men jag har lika roligt i den tror jag som jag skulle ha en helt ny. Och jag har gett 40 000 för den här. Och sen är det det är upp till budgeten man har. Man får ju åka efter hur mycket man tycker man ska lägga på det. Reglementen och sånt där då, vad är det för som gäller för en sån här bil med mått och motorstyrkor och så vidare? Jag får med, det är 2,10 lång och 1,50 bred och sen ska han vara närmare 300 kilo tung med förare. Och motorstyrkan har olika klasser
Och jag åker i 250 och det är fri trimning. Så vi får trimma hur mycket du vill. Bara att det ska vara en licenstillverkad motorcykelsmotor. Det enda kravet som liksom är. En motorcykelmotor säger du. Vad, en 250. Vad är det för hastigheter vi pratar om? Det kan man ju justera med olika drevningar och grejer. Men så som man är drevad nu, den här bilen, så gör den runt 140-160 km. Beroende på. Du kan få den gå fortare med, men då tappar du i vad ska man säga, effektmässigt. Det är svårt att komma av plattan och liksom, han går fort men han blir slö att komma igång, kan man säga. Om man sätter dig i proportion till en motocross eller en rallycrossbil, är det i samma klass ungefär? Både ja och nej. Rallycross är ju rätt så dyr sport, men körmässigt så åker vi ju lika fort, om inte fortare än rallycrossbilar, på samma bana. Så att, ja, vad ska man säga? Det är... Motormässigt så har vi inte alls lika många hästkrafter som en rallycrossbil, men snarare så väger vi mycket mindre än dem, och så att, jag vet inte, det är rätt så lika tror jag. Säkerhet i en sån här då? Ni har ju burar och naturligtvis egen skyddsutrustning. Är det några olycksrisker? Ja, olyckor kan det ju alltid bli i alla grenar, men vi har ju framsäkra skor och overall och hjälmar och nackskydd och allting sånt. Så sitter vi bältade med 4 eller 6-punktsbälte, och sen har du en kraftig bur, en rörkonstruktion då, liksom som ska liksom hålla och ta. Så det finns folk som har rullat och liksom, så fort de har fått upp bilen och in i depån, och sen tar de och reparerar lite, sen åker de vidare hit efter om de hinner. Hur många är ni här i Västerås som är aktiva? Jag tror vi är 7 eller 8 stycken som är aktiva här. Bara killar? Ja, det tror jag. Ska du kanske visa några varv här för att se hur det ska gå till när man kör en sån här? Kan åka den över. Jag vet inte riktigt vad jag har gett mig in på här, men testköra, det måste vi ju göra. Nu kör vi. We'll be right back.
Ja, då har vi testat på crosskart här. Jag kan ju säga att väldigt feg kände jag mig, men oj vad kul det var. Det var väldigt lätt att ställa sig på tvären och man sitter så nära backen så det känns som jag körde i 140, men jag kanske gick i 40. Men det här kan jag rekommendera. Köp en sån här. Naturligtvis ska ju Anders få testa också hur det känns att köra crosskart. Ja, det var allt för TV Tillberga den här veckan. Och som sagt, vi syns på Nya Rallarsvingen och alla barn och föräldrar. Missa inte Petsson och Findus på scen 17.00. Hej då!